Henke öppnar ett väldigt, väldigt speciellt paket. Jag vågar säga att jag är först i Sverige med de här. Det vågar han. Han, jaha, det var bara Fast and Furious. Jag skojar. Det är hon, vad heter hon nu då? Mias Akira. Oh, den där är udda. Det är wow. Maximan från första filmen som han kör när de rullar in till, när de äter, när han ska äta den här tonfiskmackan. Så rullar han in med den Nissan Maximan. När alla bilarna rullar in och parkerar. Jaha. Jag har inte ens tänkt på det. Sen är det en M3a E46 här. Jaha, var den med där med? Okej. Okay. Mustang. Och där är en Alfa. Hmm. En Alfa Giulia Sprinter. Det är lite fett. Och det där är dubbletter av dem? Ja, det är två set i dem. Precis. Men de ska jag iväg till kund imorgon. Och sen får jag fler som inte... Och den är min. Tada!